Sverige och jag är en del av transportekonomigruppen här på Sveriges åkeriföretag som har bjudit in till det här webbinariet. Vi som arbetar med transportekonomi eller i transportekonomigruppen är då jag själv, Långberg. Ingmar Esare, Frans Bäckman, Annika Petersson, Peter Svensson och Johan Lundmark som ni ser på skärmen här. Det är väldigt många som är med idag. Se till att ni stänger av er mikrofoner och video. Så att det inte tar vårt internet för oss och så att det flyter på smidigt. Frågor, om ni har sådana, ställ dem i chatten. Vi kommer ta upp dem i slutet av webbinariet och de vi inte hinner svara på ska vi försöka sammanställa och publicera. Jag vet att det är några som är med via telefon. Ni får försöka lyssna lite extra noga för att ni ser ju inte våra bilder som vi presenterar här. Webbinariet är bara en liten del utav vad Sveriges åkeriföretag arbetar med kring de här rådande omständigheterna och på skärmen ser ni en liten agenda nu. Vad som ska hända för den här timmen och vi kommer prata lite om bakgrunden och politiska påverkan, offentlig upphandling, råd och tips och sen så till slut så tar vi frågor. Med det skulle jag vilja lämna över till Ulrik Långberg. Då tackar jag för det. Det som är en väldigt problemfylld situation just nu, det är att det är någonting att likna vid nästan som en perfect storm. Det är en rad olika delar i både politiska beslut, i en omvärldsförändring och i en lite, hur ska man säga, försiktig attityd från politiken som gör att vi kanske är där vi är. Bakgrunden som ni alla ser i de skenande priserna, ja, den finns på många sätt och det finns en otäck del i det här och det är att ju mer man sätter sig in i bakgrunden och i förutsättningarna och vad det är som egentligen händer med dieseln och ju mer man sätter sig in i det desto mer komplicerat blir det. Så att ju enklare svar man har på en lösning desto mindre insatt i hela frågans komplexitet, så är det bara. Varför säger jag det här? Jo, det är för att det framstår ju som politikerna att det är hål i huvudet. Är de helt tondöva? Fattar de ingenting? Hur mycket ska det hända? Vet de ingenting? Är det ingen som har talat om för dem? Och det kan jag säga att det de alla vet. Det har varit en mycket diger information, både person till person, men också möten med hela grupper och politiken är mycket insatt i delen. Varför jag säger det här, det är att det framstår ju som att politiken lever i sin egen värld och att det här får bli som det blir. Så är det inte, men det finns en del komplexiteter som vi måste på något vis peka på vad vi har att hantera. Vi har en tendens i politiken just nu som några år tillbaka kanske syns i flera frågor. Bland annat Cementa, att man försöker slira och inte ta ett beslut och sen blir ett konstigt beslut. Vi har även när det gäller till exempel slutförvaringen av kärnbränsle. Det var också att man slirar och det blir liksom, man kommer inte till beslut utan frågorna lever och lever och lever. Vi har ju pekat de senaste åren på också med bakgrund av reduktionsplikten. Att det kommer att bli mycket, mycket ökande kostnader som vi då i Sverige kanske går fortare fram än våra grannländer gör. Och att det kommer också få konsekvenser. Vi har pekat på det. Förutsättningarna när man beslutade om reduktionsplikten. Då var också förutsättningarna för att få fram biobränslen och HVO lite annorlunda. Då när den beslutades så fanns ju faktiskt i pipeline också att Prim raffinaderiet skulle göra biobränsle i Lysekil. Det röstades ner, det var stoppat. Då är det också att vi skulle sannolikt få använda då restprodukterna PFAD och certifierad palmolja för att göra HVO. Det var det också stopp på. Jag tror också räknade ganska mycket med att Sverige skulle kunna fortsätta använda den biobränslen och HVO som produceras i Europa själva, att inte våra grannländer skulle vakna. Det har också ändrats helt och hållet. Så det gör att förutsättningarna förutom mekaniken i reduktionsplikten så har ju faktiskt grundpriserna på det vi ska blanda i, alltså det som är fossilfritt, det har ju skenat i sig genom helt andra krafter än att vi bara har beslutat om det. Problemet för Sverige är att det är riksdagen som har beslutat det och det är inte regeringen ensam.
Och det är här vi har en låsning. Det finns alltså inget parti som vi ser som överhuvudtaget lägger ett förslag eller en motion på att ändra reduktionsplikten. Om ni ser det, så är det är helt tyst från politiken där. Det är precis som att ingen vill peta i det. Och det är här man ser den här låsningen som nästan verkar vara på samvetsnivå. Alla tror att allt man ifrågasätter om reduktionsplikten, då är man antingen klimatförnekare eller att man är någon sorts brunsmetad haverist. Och det är ju en mycket plågsam situation, tycker jag, när att det finns fler vägar till det. Att det bara blir dyrt har vi varnat för oerhört mycket, att det får konsekvenser så som inflation i Sverige och så vidare. Det jag vill säga med det här, det är att det är klart att politiken är mycket medveten, att vi har uppmärksammat dem på det här. Och ha rätt och få rätt i de här två olika saker. Det saknas alltså inte information. Däremot så finns det enorma förväntningar på politiken att de ska göra någonting. Nästan större än vad som är möjligt. Tittar vi på rent krasst, vi ser att Moderaterna har gått ut med ett förslag idag att sänka, det skulle ju ungefär 3 kronor inklusive moms. Och det man gör då är att sänka energiskatten ner till EUs miniminivå. Och vi pratar om till åkerinäringen cirka 130 öre, alltså 1,30 och 1,50. Det kanske är det som vi har att hantera med det här förslaget på skattesänkning. Mer har man inte. Ska man gå lägre än det, då måste man gå till EU och få sänka lägre än EUs lägsta nivåer. Och man måste alltså då få tillåtelse på det. Så att tittar man på de skatter vi har i Sverige idag, så är det energiskatt 2,51, det är koldioxidskatt 2,29. I grunden ligger att vi har också ett beslut om MK1-diesel i Sverige, och man har Europadiesel i övriga, även i våra grannländer. Hur mycket det skiljer i grundpriset på att ta fram MK1-diesel jämfört med Europadiesel, ja, vi har hört någonstans mellan 2-3 kronor dyrare vi i grund. Så vad jag säger är att de här delarna, det sammanverkar nu till någon sorts perfect storm, att vi har i Sverige valt en reduktionsplikt som är ganska bestämd, som gör att det får enorma effekter på hur kostnaderna går. Vi har en brist på biobränsle, så vi kan inte heller köra på de skattebefriade biobränslena. Och det gör ju att om vi nu får ett politiskt initiativ på det här, så rör det sig ungefär exklusive moms som är 1,30 till 1,50. Det är den vingelmål man har, och jag skulle tro att vi kommer att se det ganska snart. Så att förväntningarna på att politiken skulle göra någonting ännu mer, ja, det är ingen quick fix. Det är ingenting jättesnabbt, och det är det som är den stora besvikelsen, att det finns alltså ingen politik att luta sig på att de kan ta bort en 5, 6, 7, 8, 10 kronor från det här. Det gör man inte. Så det är ju att problemet med det här är ju både tillgången med att grundpriserna river upp det. Och det blir alltså att förutom att jobba med den här informationsspridningen och prata med politiker, så att det går alltså inte för SO att bestämma vad politikerna ska göra. Jag hoppas ni förstår och vet hur regering och riksdag fungerar. Inte ens Thomas Morell har lagt förslag på ändringarna. Han har bara beskrivit förändringarna och problemen som står. Och det har vi nog varit många som har gjort. Men det finns inget förslag, inte ens därifrån. Så vi har krasst nog, tyvärr, mest att hantera är affären med våra transportköpare. Vi ser att momsen är ju inte en fråga direkt för åkerinäringen, men vi tror nog att man behöver titta på den också gentemot privatpersoner. Men när det gäller åkeri och företag, så handlar det snarare om att hur snabbt och hur ofta kan vi reglera våra kostnader mot våra transportköpare. Och det behöver man kanske ner på veckobasis nu, så mycket rör bränslet är. Vad jag vill säga med det här, det är att det är klart att politik, att ha rätt och få rätt, att få en politiker att sätta sin politiska gärning på att jobba för att ändra saker som så accepterat kallas för omställning, och att vi nu håller på med ett omställningsarbete för att det ska bli en bättre klimatprestanda från bilarna. Just nu är det bara dyrt. Vi ställer inte om alls, utan det är bara att det är dyrt just nu, och det är ett bekymmer. Med den här bakgrunden vill jag då lämna tillbaka till Jakob och säga att vi har en utmaning att faktiskt jobba med de affärer vi har. Det är värre för privatpersoner som inte har någonstans att föra sin kostnad. Men det är knepigt att förväntningarna på politiken är större än vad de kan leverera. Stanna där. Tack Ulrik. Det dyker upp en hel del frågor i chatten och vi observerar dem. Men vi kommer ta dem i slutet, och det är jättebra. Fortsätt ställa era frågor. Jag håller på att sammanställa dem här medan vi går vidare, och då tror jag att det är Frans som ska snacka lite. Ja,
Precis. Tack Jakob. Och Ulrik har ju pratat om politik och påverkan, och det leder oss också in då på det sista han nämnde om att kunna ta igen det här i diskussioner med kunderna. Och vi kommer att fortsätta det här webbinariet att prata mycket om just vad som händer i affären just nu. Och det viktiga att poängtera i första skede är ju syftet med varför vi har valt att indexreglera. Varför ni väljer att använda indexklausuler i avtalet. Jo, det är ju för att behålla den balansen som fanns mellan köpare och säljare när parterna ingick i avtalet. Det innebär alltså att man säger att det är priset som vi har idag vid när vi lämnar anbudet. Det är det som vi ska göra. Så. Och vi tar alltså inte höjd för i ett sånt här avtalsförhållande för risk över sådana kostnader som vi omöjligt egentligen kan förutspå. En av dem är ju då diesel. Det går upp och det går ner. Just nu går det bara upp då. Och det, man kan ju faktiskt omöjligt säga då att ja, när man ska lämna ett anbud att kanske ser ut så här under året. Och man skulle nog ganska framgångsrikt kunna föra en argumentationslinje att genom att använda en indexklausul så har man också lyft över risken för de här kostnaderna på köparen. Och det som har hänt här egentligen, det är ju att metoden man har valt, så syftet har ju från början varit att kunna liksom reglera kostnaderna, att inte ta betalt för risken. Men metoden som vi ser nu är ju den man kan ifrågasätta. Och för att beskriva hur det funkar, alltså SO-index och hur det mäts. Det är ju så att Statistiska centralbyrån sammanställer kostnader i mitten av varje månad, alltså den 15:e. Publicerar det, skickar till oss den 25:e och vi publicerar ut det. Och det är ju sen då det priset som gäller för nästkommande månad. Och tittar vi då på en graf som är en liten enkel sammanställning på nästa sida av det här. Så är ju det här då en beskrivelse på vad som kan hända då om man har en månadsvis indexjustering eller ett så kallat drivmedelstillägg. Så att vi ser då att om vi börjar där i vecka 49 och går framåt så gick bränslepriset lite ner. Det här är ett exempel, det är Miles Diesel från Circle K som jag har kollat på. Och det gör ju då att man mäter i mitten av december och konstaterar då en prisnivå då. Och den gäller ju sedermera då under det som ni fakturerar i januari. Varför jag säger att metoden inte fungerar? Jo, det är för att bränslepriset är liksom extremt. Det går ju alltså extremt mycket upp just nu. Så de här eftersläpande skillnaderna som ni ser mellan den blå och den orangea linjen, det är ju alltså era pengar. Det är likviditet som vi pratar om. Det är alltså sånt som ni inte får betalt för om ni använder indexet så som det ser ut. Så att det är ju verkligen en extrem situation. Och här är man inne då på, ja, det kan nog på många sätt anses vara liksom oskäligt betungande rent avtalsmässigt att bära en sån här kostnad. Och det är också anledningen till varför vi nu rekommenderar att man ser över prislister från vecka till vecka och följer utvecklingen och fakturerar då veckovis för den här perioden. Och det vi också säger är att man behåller den indexklausul man har, men mellanskillnaden däremellan just nu måste faktureras vidare. Vår bransch har liksom inte den likviditeten att kunna ta det. Och det här är ett problem med flera lager också. Det är ju reduktionsplikten. Man skulle mycket väl kunna påstå att det här har pågått sedan september 2020. Det har gått rätt upp i bränslepriser sedan dess. Och under den tiden så har det varit reduktionsplikt i två omgångar åtminstone. Och till slut nu också då ett krig. Och det är ju så att återbäringen för det här släpet som vi ser, det är inte så att man får tillbaka pengarna när nivån balanseras upp till. Utan det är först vid en liknande nedgång som det släpar åt andra hållet. Och alltså kunden får lite mer fördelaktigt eller ofördelaktigt förhållande. Då ni får tillbaka lite pengar så att säga. Va? Så att
Och den kommer man nog förmodligen inte ha råd med att leva med. Som det ser ut just nu. Och det här kan vi också säga, det är ju någon form av best case scenario som vi är på. De som faktiskt har reglerat månadsvis. Men vi har också väldigt många som kanske sitter i början av förra året på index och har gjort regleringen då. Eller de som reglerade från 1 januari och har ett kvartalsindex och så vidare. Jag menar, ni ligger ju över 20% i en kostnad för diesel gentemot vad index säger. Så att den är mycket komplicerad och det enda sättet som vi ser just nu att man kan hantera det på det här, det är ju alltså att gå ner på vecka. Så då. Vi kan gå vidare lite för en ganska så tuff förhandling här. Det är ju offentlig upphandling. Och vi vet att det är företag som har gått fram med framgång i offentlig upphandling att alltså jämka priserna. Och då finns det faktiskt ganska nya egentligen lagstöd att vända sig mot. Det är alltså om det är om mindre värde. Genomförs i enlighet med ändrings- eller optionsklausul. Alltså om man har ett index så är det, kan man verkligen argumentera för att man ska göra den indexeringen lite oftare. Eller använda då ett annat typ av underlag. Det är väl egentligen att det ska kunna vara transparent som är kravet där. Och sen är det också till följd av oförutsedda omständigheter. Som det här verkligen kan beskrivas som, skulle jag verkligen säga. Eller som inte är väsentliga enligt LOU. Så det här är några punkter som man kan använda. Vi kommer också skicka ut lite mer kött på benen kring vad de här innebär och vad det står då. Men det finns verkligen läge att börja ändra på det här. För vi har under en väldigt lång tid sett offentliga upphandlare, staten, som köper transporttjänster långt i förtid. Som man sen då lever på under väldigt lång tid. Alltså de gör inte månadsvisa indexjusteringar åtminstone. Det visade på förra sidan var som sagt best case scenario. Och den världen lever man absolut inte i på många offentliga uppdrag. Till sist vill jag också nämna, för vi har fått många frågor om force majeure, avtalslagen, vad kan jag göra? Och det är faktiskt så att force majeure är liksom ingen allmän liksom, rätt så att säga på det viset, utan det är reglerat i varje enskilt avtal. Och det gör också att det måste ses över i de enstaka fallen. Avtalslagen är också en otrolig tolkningsfråga i hur man ser på de olika, olika alternativen. Det man också komma ihåg att när man går fram med ett argumentation om force majeure och så vidare, det är att man ska utträda, frånträda eller pausa avtalet då, så att man kommer undan att egentligen slippa betala mer kostnaden för någon annan aktör som går in och gör det här till ett högre pris då. Så det garanterar ju inte att man får uppdraget igen då, utan det öppnas ju upp egentligen och hävs avtalet då som slutord på det. Men det finns en del att göra faktiskt i de här offentliga uppdragen. Så. Och där är jag väl nöjd och lämnar över till Ingemar. Om lite råd som jag har sammanställt. Precis. Jag tänkte bara skulle anknyta lite grann till den bilden som du faktiskt nyss tittade på här. Nämligen offentlig upphandling. Jag personligen pratar med några åkerier som har gått på sina offentliga upphandlare. Och de har fått igenom höjningar under rådande avtalsperiod. Alltså trots att man redan har indexerat kanske för ett halvår sedan eller några månader sedan. Så har man också fått igenom en höjning igen med anledning av detta som just framsåg upp. Och här ska man definitivt inte ge sig. Och med det så kommer jag in på då, eller vi kommer in på nästa del som handlar om de råd som vi vill ge här. Jag har sett att det kommer massa frågor i chatten där vi ska ta dem i slutet. Jag vill bara säga så här, är det kris så är det kris.
Vad menar jag med det? Jo, alltså någonstans så kommer vi alla till vägs ände nu. Nu tror jag inte att någon egentligen är obemärkt i det här. Även om man sitter med drivmedelstillägg i sina avtal som man kanske kör åt några av de större speditörerna. För vi ska komma ihåg också att åkerinäringen är fragmenterad ordentligt. Alltså det som sker på anläggningssidan känner man kanske inte igen sig på fjärrsidan. Därför där jobbar man extremt mycket med DMT, vilket hela bygg- och anläggningssidan är extremt utsatt i det här läget, och vi vet om det. Men det jag vill säga med, är det kris så är det kris. Alltså om man har kommit till vägs ände, man står mellan konkurs eller då att faktiskt gå till kunden, då måste man gå till kunden. Och när man går till kunden så handlar det inte om att fråga efter en höjning, utan det handlar om att informera om läget. Det här går inte längre. Och det är därför vi måste säga, är det kris eller kris? För jag pratar med några som har gått till kunderna. Ja, jag fick inte igenom höjningen där. Men alltså, vad ska ni göra då? Ska ni kliva in med bolaget i konkurs då? Det är ju det som liksom står i slutändan. För nu fortsätter priserna upp här. Vi kan inte ge efter. Vi måste stå på oss om det är kris. Det är det som jag vill säga med den saken. Och det är lätt att säga att granska era avtal, men någonstans är det också viktigt att ni ser vilka möjligheter ni har med avtalet, med anledning kanske av den förra bilden då, om man ska då kanske åberopa force majeure och sen kanske häva avtalet helt enkelt, för att det funkar inte längre. Vi måste i så fall sätta hårt mot hårt om det är så att det inte går längre. Vi har jurister på Sveriges åkeriföretag som kan hjälpa till och titta på de här sakerna. Och vi kan ju inte ge några generella råd just. Men jag vill återkomma och ta upp det som vi har. Fråga oss i så fall om vi kan hjälpa till med det. Det här med veckopris. Jag har sett att det har fladdrat förbi lite grann i chatten angående veckopris. Eller snarare veckomätningar ska vi kanske säga mer korrekt sätt. Då, att kan vi börja mäta på SCB varje vecka? För att se det här. Och svaret är väl ja, det kan vi ju göra. Men vi har inte satt ner foten att göra det än. Vi behöver ha en till diskussion internt. För att det är inte bara att börja mäta. Utan det här då i så fall måste ju då läggas en beställning till SCB. Och sen ska de komma igång med det här vid en tidpunkt. Men vi förstår verkligen vad det här handlar om. Men det jag vill säga, och det som faktiskt Frans var inne på. Och det kommer vi skriva lite tydligare om. Att det kan ju ta ett tag i så fall innan en sån grej kommer på marknaden. En sån produkt då. För att det här är inte bara liksom att snäppa med fingrarna så är det klart. Så att det är SCB som gör mätningarna. Men med det sagt så kan ni ju redan nu prata med kunden och säga att vi måste mäta mot några fasta punkter varje vecka. Om man nu kommer överens om att det är okej prislista och så tittar man varje vecka på hur den förändras. Ja, då må hända det var det man ska titta på och göra. Eller om det är själv eller någon annan. Så man kan ta den redan diskussionen nu för att inte vänta på att vi ska komma med det där. För att vi kan liksom inte slänga ihop det på en kvart bara. Det går inte. Jag lämnar tillbaka till dig där, Frans. Ja, precis. Och det är mycket det du pratar om. Liksom, att ta diskussionen med offentliga kunder. Kanske framförallt, men det är såklart alla kunder. Men på den offentliga sidan så ser vi att vi har stora problem. Och krisen börjar bli ett reellt faktum där. Och vi har faktiskt styrka av alla som är här idag och har de här kunderna och kan använda sig av det här underlaget och tillsammans pusha på. För där handlar faktiskt om att förvisso är det kanske inte så att man bara rätt upp och ner kan säga att jag ska ha den här höjningen, utan man måste föra en dialog mellan avtalsparterna. Men ju fler som för den dialogen, desto bättre, desto större framgång tror jag att man har i att nå fram. För det är ju så att ja, blir lite avbruten där. Ta diskussioner med offentliga kunder, som sagt, det finns en hel del att göra kring det. Tappa lite spåret. Men det vi pratar om när vi har offentliga kunder och de här avtalen, det är ju att man ska kunna, på riktigt nu så finns det ju faktiskt en möjlighet för er att ändra på det här urkassasystemet som har funnits så länge, då man tar ett pris vid ingång i ett avtal och nästan aldrig reglerar det eller gör det på årsbasis eller vad som helst, va? Där det kan hända hur mycket som helst. Jag vet att det är jättemånga som har försökt att ta den här diskussionen. Kan vi inte ha ett månadsvis index eller åtminstone kvartals? Jag vet att några har börjat få igenom kvartal, men
nu är det väl ändå läge att tillsammans trycka på, för nu finns det fog för det, ordentligt fog för att göra en sån uppryckning i den delen. Risk och pris är ju någonting som ska lyftas fram. Jag vill återkoppla till det jag sa i början, att syftet är ju inte att vi ska behöva lägga, för tänk er att skulle ni räkna på ett avtal idag och ni ser att priserna går upp i den här takten, då kan ni ju ta en diskussion med kunden. Är det så att ni vill att vi ska lägga de här priserna och räkna med 35 kronor inklusive moms? För vi har ingen aning om vad det här kommer sluta. Det är liksom ingen som vet det just nu. Det finns inga vettiga prognoser på vart vi landar någonstans. Eller vill ni betala rätt pris under tiden? Det handlar liksom om att ha en riskdialog och en argumentation. Och att anbuden ska vara anknutna till den period på riktigt då som man utför jobbet och inte gör det i förhand. Så att det är väldigt viktiga dialoger att ta, och jag tror att man kan vinna ganska stor framgång, som jag sa tidigare, i att lyfta fram varför vi gör såna här grejer. Jag kan bara flika in en sak till där som vi faktiskt gör. Jag har på måndag ett möte med Avfall Sverige, för er som möjligtvis då har koppling till offentlig upphandling på avfallssidan, för att diskutera med dem att gå ut med råd hur de ska faktiskt, deras medlemmar, alltså offentliga upphandlare, ska hantera detta. För det här, det kommer liksom inte att lösa sig själv. Vi måste jobba på många flanker i den här frågan. Kort. Vad bra, vad du är klar där, Frans. Jag tar det som ett ja. Det har trillat in en hel del frågor. Det är jättebra. Vi har tid, så jag tänker att vi betar av de här mer eller mindre en efter en. Och scrollar upp. Och jag tänker ställa frågan till den jag känner är mest lämpad i transportekonomigruppen som är här. Och den första frågan från Johan Svensson. Hur fungerar ert index på diesel? Känns som att den inte ökar enligt faktisk kostnad på en timmerbil. Och då kanske Frans kan ta den. Ja, hur fungerar vårt index? Vårt index fungerar så som jag sa, den här ställdes innan jag gick igenom just det. Men det är just det att man mäter i mitten av månaden. Och krasst sett, vi har ju ett typtransportindex för skogstransporter som räknar då med de här olika andelarna i förarkostnader och chassin och diesel och så vidare, va? Som man jämför från månad till månad. Sen är det också så att i skogsnäringen så är det inte helt säkert att man använder sig av en fast indexreglering varje år, utan det är mycket av det är upp till förhandling, och det finns också i huvudsak faktiskt en sammanställning av priser som görs på till exempel IDS-prislistan använder man i Norrland. På vissa olika ställen så sätter man ihop ett snittpris på 4 aktörer, så man använder faktiskt inte vårat index i mångt och mycket i den branschen. Jag vet inte exakt hur det ser ut för det är Johan där. Men och där finns också det att i många fall så är det 2 månaders släpning. Och utan att få gå in för mycket på detaljer, så är det så att tidigare så använde man ett SCB-prisindex som var släpande 2 månader. Och därför när man har översatt det nu och gjort den här egna modellen, så är det så att det hänger liksom kvar av den hävden för att man fortsatte där. Så att det är i regel rätt mycket 2 månaders släp i skogen. Som svar på det. Jag kan utveckla det om det behövs där, Johan, också vid tillfälle. Tack. Vi har en gäst som frågar hur högt kan priset bli, och Frans var väl lite inne på att vi har inga prognoser just nu. Joel Weyla. Ligger inte index efter när dieseln ökar nästan varje vecka och index är bara månadsbaserad? Jo, precis som vi har varit inne på så släpar det lite just nu. Och nu är det någon demonstration som går här nedanför. Undrar om det är drivmedelspriserna. Ursäkta, ni får säga till om det inte hörs något bra. Vad är skillnaden mot till exempel Danmark? De klarar ju detta på ett annat sätt med ett annat drivmedelspris. Ingmar, är det någonting som du känner att du kan svara på? Ja, jag kan väl ge mig på. Alltså, jag kan inte specifikt Danmark. Jag skulle säga att det är väl snarare Ulrik kanske som har bättre koll på
på den danska. Men däremot så var ju Ulrik inne på det, att vi har olika grader av skatter. Sen har vi också MK1-dieseln, som gör det, vi hörde vi precis Ulrik prata om, att det gör att vi har en 3 kronor dyrare, ungefär 2-3 kronor dyrare diesel i Sverige. Så alla de här sakerna tillsammans gör ju att vi får en skillnad i kostnader för oss i Sverige. Så tar vi bort de där sakerna plus energiskatten då, på, eller koldioxidskatten då, så är det klart att då är vi på 3-4 kronor billigare. Sen är det svårt att säga, Polen då har väl lite lägre ytterligare då. Men någonstans så får man bort de här delarna, och vi kanske skulle gå tillbaka till en annan typ av kvalitet på diesel, så skulle vi också ha det billigare. Så att så är det. Du kan hänga kvar där, för du är rätt så duktig på det här med klimatkalk och liknande. Det finns en känsla av att förbrukningen ökar med andelen fossilfritt inblandar. Och det är flera som stämmer in här. Vad kan vi säga om det, Ingmar? Ja, jag har, skulle kanske kunna förberätta någonting också runt energivärdena. Det skiljer liksom inte någonting egentligen i energivärdena. Om man tittar på en diesel och sen så mäter man hur många megajoule det är i per liter, så ser man ingen större skillnad på exempel HVO och en vanlig diesel. Det är ganska marginellt. Jag skulle vilja säga att den största skillnaden är trots allt den som sitter bakom ratten. Det här låter ju ganska tråkigt att höra då, men det vet ni ju själva att det skiljer otroligt mycket beroende på hur mycket man trampar på gasen. Så där har ni en mycket, mycket större intjäningsförmåga att hålla igen lite grann på gaspedalen just nu. Där ligger det massor med pengar. Det är på marginalen i de energivärdena. Men det här är ju energivärdena som mättar ifrån de som säljer bränslena. Och det är de energivärdena som jag tittar på. Tack. Stefan Allert undrar, vad har Sveriges åkeriföretag gjort för att nå fram till regeringen? Thomas Morell verkar rätt ensam. Det pågår kontinuerliga dialoger med både trafikutskottet, och jag vet att Rickard GG har kontakt direkt med infrastrukturministern. Och som Ulrik var inne lite på, så är det inte problematiken i att få prata med dem, utan snarare att få rätt utåt och i politiken och i hela den förändringen som ska ske. Vi ska se här, fortsätta neråt. Det är mycket förbrukningsfrågor, Ingmar. Vi kanske behöver kolla på det. Kan SO ta fram ett DMT som gäller veckovis som vi kan förhålla oss till? Och det har jag sett flera som ställer den här frågan lite. Pratade med Ulrik precis, de var på Statistiska centralbyrån igår. Problemet är, lite som Ingmar var inne på, det är inte bara att ta fram ett index. Och just för SCB behöver också tid. De har inte tekniken eller kapaciteten just nu, men diskussionen går med dem. Så jag vågar inte ge något bättre, mer specifikt svar än det just nu. Jag vågar inte lova någonting, men det är på tapeten i alla fall. Vi ser här Stefan Allert igen. Vi ser inte Sveriges åkeriföretag sitta i någon tv-soffa och prata för åkarna, om åkarna som ska lägga ner. Nej, vi har inte blivit inbjuden till någon tv-soffa än så länge. Men däremot så var vi med i Svenska Dagbladet i helgen, Dagens Industri igår. Idag i den tryckta delen, och vi syns väldigt mycket. Problemet som Ulrik också var inne på är ju att det är lätt att ha rätt, men det är svårare att få rätt. Så vi försöker opinionsbilda bäst vi kan, men vi har aldrig synts så här mycket i media i alla fall som vi gör nu. Sen att vi inte har kommit in till någon tv-soffa än så länge, men vi kan hoppas att det händer. Jag känner att Fredrik Lundhag har en fråga här. Vad finns det för något stöd från SO-indexserierna för att kunna hantera justeringar på veckonivå? Ta kontakt med oss så kan vi grotta vidare i de veckonivåsfrågorna. Jag tror att det fanns en bild här på oss som jobbar på transportekonomigruppen. Vi finns även på hemsidan. Den kanske vi kan ta upp igen. Vi har inte mer stöd i index just nu än att vi kan hjälpa till och diskutera frågan helt enkelt. Leo här har en fråga kring HVO, och den är väldigt intressant tycker jag. Vad tror ni om framtiden för HVO 100, tillgång och pris? Frans, är det någonting som du känner att du kan svara på? Ja, jag kan väl svara det som går ryktesvägen egentligen, och det är att det ska komma ökade volymer.
2023-2024. Det är några stora producenter som går in och producerar HVO. Därav borde ju priset på densamma gå ner något då. Men det är en ökad inblandning också under tiden. Så priset är svårt. Tillgången kommer att bli lite bättre. Det är det jag vet just nu i fall. Leo, du får skriva om du har någon tillägg på den frågan här nere i chatten. Tack för det. En gäst här som inte vet om det är. Borde vi inte prata om en blockad? Det finns ju många åkare som inte har så lätt att få igenom en klausul för bränslet. Alternativet är konkurs för dessa. Ingmar, vad säger du? Ja, vi kan väl fundera på vad händer om man gör en blockad. Vem ska då betala för transporterna? Är det staten som ska gå in till den enskilda och betala det här, eller vem är det då som ska betala? Och det, alltså hur man brukar säga så här, om man har anställda så brukar man säga, vem är det som betalar lönen? Då är det kunderna. Alltså just i det här läget som vi är nu och kommer alltid vara i, med, oavsett om vi har det här skenande drivmedelspriset eller inte, det är att kunden måste ju alltid betala för det här. Det låter kanske jävla tråkigt att höra det här på ren svenska, men någonstans så är det ju där det ligger. Så att skulle vi sätta upp blockader och så skulle vi ställa alla lastbilar, jaha, men så finns det ju de som har fått igenom det här med kunderna, vilket är ganska många samtidigt ska man ju veta, om vi bortser från extrema situationen nu då. Så att blockader leder ju oftast inte till något mer än att du måste i alla fall försöka få ut pengar av kunden. För staten kommer ju inte gå in och betala för transporterna. Men nu är vi i ett extremläge och det här är väldigt speciellt. Så att vi kommer få se någon form av aktivitet från politiken i att försöka sänka kostnaderna för drivmedlet. Det är vi nog rätt säkra på att det kommer att ske. Där, så att nu är det inte bara vi utan hela samhället som lider av detta. Och i Polen exempelvis så har man ju där redan från politiken ganska snabbt gått ut med förslag nu som ligger. Jag tror att de är redan genomklubbade på sänkta. Man sänker momsen på drivmedel och man sänker olika avgifter som gör att det blir billigare. För att motverka inflation bland annat då. Så att det går att göra och vi håller tummar att man kommer göra vissa saker för att hjälpa till att lindra det här. Men även om vi gör blockad, även om politiken går ut och försöker lindra det här och så går soppan upp i 30 kronor nu. Vi måste i alla fall få de pengarna av kunden. Det är ingen annan som kommer ge oss de här pengarna eller ge de här pengarna. Det är den krassa verkligheten. Skittråkigt att höra, jag vet. Lars Johansson undrar, hur kan regeringen försvara skillnaden på till exempel Danmark eller Spanien och tänka att det är i förhållande till de svenska drivmedelspriserna? Jag vet inte om regeringen kan försvara den skillnaden eller om de vill försvara den skillnaden, det får de stå för. Däremot så kan jag säga att det lyrar ju inte riktigt med Fit for 55 som är EUs initiativ där man säger att hela EU gemensamt ska ha en reduktion på 55% då. Och om Sverige då ligger på en reduktion på cirka 70%, ja då blir ju skillnaden ännu större mellan de här bitarna. Så att det är, alltså det, ja, jag vet inte om de kan försvara det, jag vet inte om de vill försvara det, men det får vi fråga regeringen. Vi får återkomma om det helt enkelt. Tove frågar igen här, indexbaserad på SCB, finns det möjlighet att få högre frekvens? Vi jobbar på det kan vi väl säga. Och Stefan Allert undrar, tala om för oss vad vi kan tanka öststatsdiesel. Jag vet faktiskt inte. Men jag är säker på att det finns någon kollega där ute som vet. Vad gör SO för att det ska bli en branschstandard med DMT för plogning i Trafikverkets uppdrag? Jobbar SO på att publicera DMT veckovis snart? Ingmar, jag kopplar in dig här igen. Ja, jag tänkte svara på en annan sak först. Jag bara ville säga en sak. Jag tittade på här med energivärdena och jag såg att Petra Brinkhoff här också kommenterade där. Jag tittar på olika HVO:er. Olika HVO:er har olika energivärden, men precis som Petra skrev där så skiljer det 2% såg jag på ett drivmedel mellan en vanlig diesel och en HVO. Men så såg jag en HVO från Shell och den hade högre energivärde. Så att det verkar vara lite olika bud på det där hur högt det är då. Men sen har kanske inte Shell HVO 100 då på andra sidan.
Så att, men ungefär 2,5%, jag har 2-2,5% då, skiljer uppenbarligen i rak jämförelse med vissa bränslen. Kan du ta den sista frågan igen, Jakob? Jag har den tryckt den. Vad gör SO för att det ska bli en branschstandard med DMT för plogning i Trafikverkets uppdrag? Jag skulle faktiskt vilja släppa den frågan till Peter Svensson om han är med på det här mötet. För Peter är ju den som jobbar med bygg- och anläggningsfrågor. Så om Peter är med här på mötet. Jag såg inte om han var det eller inte. Jag vet att han sitter på tåget. Jag ska se. Jag sitter på tåget, men ni hör mig kanske. Ja. Vi har ju jobbat med våra kontrakter med Trafikverket. Få in ett index som mer speglar så att säga verksamheten man utför. För tillbaka i tiden så har man ju haft indexering av KPI. Men jag vet i nya driftsområdesupphandlingar att man kommer att använda sig av det som heter entreprenadindex. Och där finns så då för lastbilstransporter. Så att vi har påverkat det, och sen om det bara är vår förtjänst eller så, det kan jag inte svara på. Men det har vi jobbat med i alla fall. Och sedan så är det ju viktigt klart att tänka på att många av åkerier har ju inte direktavtal med Trafikverket, utan vi rekommenderar ju att man tecknar avtal med SO-index till sin entreprenör, sin kund. Och där håller jag, om ni hörde mig. Jag hörde dig, Peter. Tack så mycket. Det är många sådana här, kan vi redovisa index veckovis. Vi har med oss den, vi har den innan och vi jobbar på det, kan man väl säga. Vi kommer givetvis slå på stora trumman om vi hinner få det möjligt inom en väldigt snar framtid. Men vi återkommer kring det. Tony Larsson undrar, var kan man hämta dokumenten ni visar någonstans? Vi kommer publicera information på akuri.se. Vi kommer också publicera det här webbinariet, och vi kommer publicera frågor om det så att vi inte hinner svara på dem. Nu ser jag att vi har rätt så gott om tid, så vi hinner nog med det, och då kommer du följa med på filmen. Men informationen kommer finnas på akuri.se. Stefan Allert igen och säger, Morell är den enda som pratar om åkeriernas situation idag, som hörs, varför är Sveriges åkeriföretag så tysta? Ja, som sagt, det har synts väldigt mycket i media den senaste tiden, sedan årsskiftet till och med. Och vi är helt enkelt med överallt där vi kan få vara med. Anders Ringbjerg säger att våra jurister hävdar att det inte går att hävda force majeure då det finns tillgång på diesel. Att priset ökar på grund av krig och andra anledningar är enligt dem inte nog för att häva force majeure. Vore däremot brist på diesel så är det en annan fråga. Frans, har du lust att kommentera det? Ja, och det var det jag var inne på, att det är beskrivet vad som ingår i force majeure i olika avtal. Det är just därför som det där är en tolkningsfråga. Men det finns också paragrafer i avtalslagen som man möjligtvis skulle kunna hävda då den här balansen som jag var ute efter när man indexreglerar eller inte gör det, så att säga, är rubbad till den grad då det är oskäligt betungande för den ena parten. Då kan man komma ur ett avtal. Men mitt råd är att ta kontakt med våra jurister kring den frågan och titta på det här avtalet som ni har och se om det finns några vägar att ta sig ur det. Så. Tack Frans. Stefan Albert igen. De flesta mindre åkerier är bra på att köra lastbil men kan inte sätta ner foten. Ingmar, har du lust att kommentera det? Alltså, vi ska inte ställa oss och peka på någon här, men man kan konstatera att extremt mycket av anläggningstransporterna går inom lastbilscentraler. Jag har jobbat under många år inom transportekonomin och alltid förespråkat att vi ska ha täta indexregleringar. Men jag har insett att det är lite David och Goliat här. Alltså, jättesvårt att komma ut, och alla säger till mig, sagt under alla, men du vet, det är så här det funkar i vår bransch, det funkar så här. Och det har ju funkat så, ända tills vi kommer till sånt här extremläge. Men det har inte hjälpt att man har varit ute och träffat väldigt många och pratat väldigt mycket kurser under alla år. Utan nu står vi i den situationen vi gör. Men jag tror att det här kan komma
ursäkta mig, någonting gott ur det här också faktiskt. Alltså nu vet vi vad som händer när vi inte har de här sakerna i avtal. Så nästa gång det är dags för avtalsskrivning, då ska de här grejerna in. Vi måste ha tätare regleringar. Oavsett om vi har en sån här utveckling på energi eller inte. För att energifrågan är vansklig framöver ur många aspekter. Det är inte bara nu el, eller att säga flytande drivmedel. Vi pratar om gas, vi pratar om el också. Och vi vet inte hur det här kommer fluktuera i framtiden. Vi vet inte vilka pålagor som kommer. Vi vet inte hur skatterna kommer att se ut och så vidare. Och det kan ändra sig ganska snabbt. Så att det gäller att få in sånt här i avtal, kort och gott. Leder vidare till nästa fråga. En okänd deltagare skriver: är det kris så är det kris. Då kan inte ha möten. Agera, skriver de. Ingmar, har du lust att kommentera det också? Ja. Återigen, är det kris eller är det kris? Då, om man ska, så här, vi jobbar med de strukturella frågorna. Vi försöker se till att det finns index för branschen att använda sig av. Vi har en god kompetens, vi har juridik, vi har transportekonomi. Vi jobbar med kalkylering, vi bistår åkerierna. Men det är inte vi som skriver avtal med kunderna. Alltså, vi sitter inte med avtalsrelationen. Och det är inte, alltså, krasst sett, är det kris så är det kris. Och då måste man gå till kunden och prata med dem om det. För att nu är vi i ett extremläge av flera orsaker då. Dels reduktionsplikt, men också på grund av att det är krig. Och vad är liksom den gyllene lösningen på det här? Vem ska liksom betala för att transporten går fram? Det finns ingen trovärdig part förutom kunden som kan betala för det här. Men å andra sidan så kommer kunderna inte betala för transporterna om det här fortsätter. Det tror jag alla räknar ut. Men kortsiktigt måste vi hitta en lösning. Och den kortsiktiga lösningen är att är det kris så sätter vi ner fötterna i jorden. Så säger vi att nu har inte jag råd. För min ekonomi håller inte, det är konkurs. Men så vet vi. Jag vet att det är så otroligt många. Eftersom jag jobbar så länge med de här frågorna med transportekonomi. Det är så många som inte räknar på de här sakerna. Utan ja, nej, men då, det måste ju rulla på här. Och jag sitter ju där och gör. Så att jag tar inte ut någon lön istället. Det är ju så många gör idag. Det är vad man kan hålla på och spela på det här. Man är en liten åkare. Men det är det här vi måste sluta med. Jag menar, det jag säger, är det kris så är det kris. Då är det stopp. Liksom. Vi måste någonstans sätta ner fötterna. Och där är vi tyvärr inte solidariska i åkerinäringen. Utan det är alltid, säger att det är alltid någon annan som kommer att ta den här körningen om jag slutar nu. Ja, vi är vår egen fiende ibland tyvärr i de här frågorna i branschen. Anders igen verkar hålla med lite utav det du snackar om. Vi måste i första hand ta diskussioner med våra kunder. Ska vi vänta på politikerna så kommer vi få en för liten effekt för sent. En kommentar. Elisabeth skriver: Sveriges finansminister hävdar att köparna är ansvarsfulla, köparna och att köparna tar sina kostnader. Vem framför till honom att Trafikverket behöver ta sig i örat? Jag kan bara flika in att jag vet att SO har pratat med Thomas Eneroth och ställt sig väldigt frågande till varför är det offentlig upphandling som vi måste stångas mest med. Och det kan väl ses lite som varför, ja, vem är det som tar Trafikverket i örat? Vi jobbar med de här frågorna, Peter. Jag vet inte om du vill komplettera något till det. Nej, vi hoppar vidare. Jag vet att Peter sitter på tåget. Tove har en fråga direkt riktad till Ingmar. Ingmar, jag anser att det är en trygghet i transparent gentemot kund att kunna luta oss mot SCB. Nackdelen är just nu tidsfördröjningen. Nu föreslår ni att vi hellre gör en egen korrigering veckovis. Kan SO ta fram en standard som vi kan hänvisa till? Och det kanske är både Ingmar och Frans som behöver svara på den här. Ja, vi pratade om det här innan mötet. Frans får vi gå in och komplettera om han vill i så fall. Men vi pratade om att vi måste ha en metod för det. Och det är den metoden vi tänkte skicka ut för hur det här ska gå till. Alltså vi önskar ju såklart att om det här ska hålla på det här viset så kommer vi såklart implementera veckovisa mätningar. Men frågan om det kommer hålla på så här. Eller om det här blir en grej som vi gör och sen så är det plötsligt så är det inte aktuellt längre. Och det var den korta och snabba lösningen att försöka göra det själva. Det var därför vi sa som vi sa. Och därför så är tanken att vi kommer ut med en metod runt det här. Hur det ska gå till. Den kommer att komma jättesnabbt nu.
Och då spelar vi vidare på den frågan också från Tove. Har ni kommunikationsmaterial som vi kan rikta direkt till kund? I vissa branscher är DMT i princip okänt. Våra kunder är villiga att diskutera, men vi vill gärna ge neutral information om DMT, särskilt tonvikt på transparens. Ja, jag kan väl säga att ja, vi tar med det då också. Eller Frans, du tänkte säga något? Nej, men vi håller på att sätta ihop ett informationsmaterial. Exakt vad som ska ingå och beskriva också den situationen som vi står för. Och att vi ser på den som extrem och vilka metoder som vi då så att säga hänvisar till från officiellt håll härifrån. Då, som förhoppningsvis ska kunna användas av er då gentemot kunden som stöd. Så det kommer gå ut. På akri.se då. På akri.se. Kim och Lindqvist skriver att det är cirka 8% skillnad mellan diesel och HVO. Jag misstänker att det handlar om förbrukningen. Ja, jag känner att Ingmar har svarat på den frågan utifrån den informationen som vi har i programmet. Jag vet inte om du vill tillägga någonting, annars så går jag vidare. Nej, men alltså det är ju de energivärden, jag vill bara säga det, energivärdena vi har att titta på. Det är ju inte våra uppgifter, men anser du att det drar mer så ja, då drar det väl mer då. Men det är i alla fall på energivärdesnivå så är det inte de skillnaderna. Sen vet inte jag om det finns några andra aspekter på det, eftersom att om man blandar ihop olika alltså standarden för diesel och HVO är liksom ska ju samma egentligen, så att det ska inte vara någon annan skillnad på det här. Så att jag har inget mer tilläggande. Det skiljer 2% ungefär beroende på vilket bränsle det är. Tackar. Planerar SO att återinföra DMT-stöd som fanns tidigare i index som installerades som ett tillägg i Excel, undrar Mats Otterborn. Frans? Vill du ta det? Jag kan säga att det finns ett stöd för det. Man går in på min sida. När man går in på SO-index så går man in på min sida. Och då får man fram den där DMT-mallen som har skickats ut tidigare i Excel, men då i ett webbaserat format. Så den finns på plats och kan användas. Toppen, tack för det. Åsa Lindström undrar, är det inte så att procentsatsen av reduktionsplikten skiljer sig mellan EU-länderna? Sverige ligger väl på 30-40% och Tyskland på cirka 10. Varför i sådana fall måste vi ligga så mycket högre mot övriga EU-länder? Frans, du kanske vill ta den också. Jag ser dig i bild. Oj, varför vi måste ligga i så mycket högre mot övriga EU-länder? Det är väl egentligen svaret i de politiska målen vi har i Sverige om världens första fossilfria välfärdsland. Det är ju det de bygger det här på. Och varför vi gör det här och skapar liksom efterfrågan på de här typerna av produkter och så vidare. Det är väl det grundläggande svaret. Och sen varför? Ja, det ligger nog där i. Så som jag ser det i alla fall. Tror jag med. Det här spelar ju tillbaka lite som det jag snackade om Fit for 55 förut, att det blir ju väldigt ojämnt, och när man drar det nu ännu längre så kommer vi se att ja, vissa länder har ju inte alls nått så här långt fram och vi ligger jättelångt fram, alltså betalar vi för andra länders omställning enligt EUs nivåer. Det kan man tycka vad man vill om. Lars Johansson skriver, om det skiljer 7-8 kronor per liter, men jag vet inte riktigt vad det syftar på, utan det är det enda som står, så jag går vidare. Gäst skriver att vi har haft stora kostnader för reparationer av avgasreglering på grund av reduktionsplikten. Avgassystemen så att säga bäckar igen av HVO. Är det någon som känner sig manad att kommentera det? Jag kan kommentera hur man kan hantera kostnaden, och det är ju egentligen i en affärskalkyl som den kostnaden måste tas höjd för när man lämnar nya anbud och gör en omförhandling av ett avtal. Det är ingenting som index så att säga i reparationsdelen av index tar hänsyn till att du har kört på HVO och därför har en högre reparationskostnad, utan det måste tas i din affärskalkyl helt enkelt. Det är så man räknar det. Jag vet inte om vi har med oss någon annan från, om det finns någon från något bränslebolag som lyssnar, eller möjligtvis TRB-gänget som skulle kommentera det, för jag har ingen bra annan kommentar på att det bäckar igen. Det låter konstigt, om det nu gäller HVO, tänker jag. Det finns ett svar längre ner i chatten. Det gör det. Mm. Vad är svaret?
Jag ser inte det just nu. Vad beror det på? Jag läste något om att det var RME, inte HVO. Ja, RME kan jag förstå. DRB okay. Här. Ja. Yes. DRB här. Om vi skulle försöka svara. Vi har ju kört på HVO både 100 och inblandning under ganska många år. Och har inte upplevt någonting att det skulle bäcka igen. Men det är klart, är det RME så är det en lite annan fråga. Gör den. Jakob, fråga där. Ja. Lars Johansson här. Jag lukar kladda på enter där, men vad innehåller detta, de här 7-8 kronorna? Om ni kan spesa upp det med skatter och momser och... För det är ändå världsmarknadspriser på diesel. Tack. Ja, du menar förhållande skatter, drivmedelspriser, inblandningskostnader och så vidare. Är det så du menar, typ på en stapeldiagram liknande? Ja, eller, ja, eller vad betalar vi för eftersom vi har 7-8 kronor mer? Om man, jag menar, det är ju ett pris för råoljan och världsmarknadspriser. Sen är det ju skatter och momser och vice versa. Så om man kunde få... jag är opoläst där. Ja, men jag förstår vad du menar. Vi hade faktiskt uppe den diskussionen innan mötet också. Om vi skulle kunna få fram någon form av visuell hjälpmedel. Som man kan se vad exakt det är det innehåller. Och vi kan väl säga så här, vi får återkomma kring det. Men det finns lite... Vad var det för någon sida du hittade, Ingmar, som spesade åtminstone skatterna? Ja, men det var inte skillnaden egentligen, men del av skillnaden har vi sett i alla fall i form av en koldioxidskatt och även att vi har en MK1 diesel här i Sverige. Det är ju en hälften av den skillnaden mot Polen som vi pratar om. Så att, men det borde ju ändå gå att spesa upp exakt. Det kan ju inte vara så svårt egentligen. Det borde vi kunna göra. Så att vi tar med oss den för att visa den och illustrera den. Jag vet inte hur ni ska använda den, men det kan vi absolut göra. Men jämför det mot ett annat land, Danmark till exempel. Ja, och Danmark skiljer inte så mycket. Polen är ju mest i närheten av oss i alla fall. Men om du kan, man kan ju jämföra dem 1-5 i Europa på så ser man skillnaderna. Det är ju inte så politisk fråga. Och det är en överlevnadsfråga för oss också. Jag stannar där, tack. Mm. Ja, men det är bra, vi tar med oss det. Det är jättebra. All information är bra information. Glenn Sandström vill att vi summerar gärna. Hur hjälpte detta mötet oss? Eller har jag missat vilken lösning ni presenterar? Dyrt med diesel vet vi redan. Jag vet inte om vi har sagt att vi ska komma med någon lösning på problemen som är i dagsläget. Men vi kan väl summera lite när vi har svarat på alla frågor. Det handlar ju om verktygen man har för att kunna ta dialogen med kund. Och som sagt, vi är endast transportekonomigruppen på Sveriges åkeriföretag. Det jobbas ju på flera olika fronter med olika saker i organisationen och politiken, i juridiken och så vidare. Så att vi rådgiver ju gärna i de här frågorna och vi försöker ta fram så mycket material som möjligt och försöker ta fram stöd för att hjälpa er ta dialogen med kunderna även om det känns hopplöst ibland. Ingmar vill tillägga något där. Jag vill bara, det är ingen förklaring och ursäkt, men man kan väl backa tillbaka. Jag har jobbat 20 år snart på Sveriges åkeriföretag. Och drivmedlet har ju alltid varit en diskussionsfråga. Vi har alltid haft för mycket skatter, alltid varit för högt jämfört med Europa och så vidare. Och det där är inte bra, att vi har alltså för höga kostnader med jämförbara länder. Det där är någonting som politiken måste börja se över, så att vi har åtminstone harmoniserat skatteuttaget på bränslena. För annars så kommer ju Sverige att få en tuffare situation rent konkurrensmässigt. Men oavsett vad soppan är på, så är den alltid varit för hög i alla fall. Det har varit min erfarenhet under alla de här åren. Och därför har det varit viktigt. Alltså det är därför vi tjatar om det här igen. Med det här med index och försöka få in det här. Det är liksom, och nu är det en extrem situation. Nu måste vi föra kostnaden till kunden. Det finns inget annat sätt som kommer att lösa det här just nu. Det går inte att lösa på annat sätt. Om inte kunden betalar, vem ska annars betala för det här kortsiktigt? Sen ska vi verka vidare för att försöka få en större harmonisering. Nu sänker man också en del av skatten här, koldioxidskatten under våren här. Och det blir bra där då. Så det kommer att slå på en av, vad sa du idag? 1,30 och så här, va? Kan det vara något så här vi kommer att slå, tror jag, ner?
Men det var det 60 öre. Jag kommer inte ihåg. Jag kommer inte ihåg det. Vi kan komma tillbaka med hur mycket den kommer att sänka, hur det kommer att slå på drivmedlet. Det kan vi skriva i vårt dokument som kommer ut också. Erik Alfredsson hoppar på HVO-tåget och säger att det bäckar inte igen avgassystemet. Det är det med vi har åkt på HVO sedan 2015 och inte byggt en enda katalysator. Stefan Allert igen vill att vi ska ligga på för att synas i tv-soffan. Vi gör det. Och vi hoppas vi får komma dit snart. Petra Brinkhoff svarar på lite frågor här. Mellan diesel B0, MK1 och HVO100 är en skillnad på 2,5% energivärde. Det var det här Ingmar var inne på, så jag känner att vi har svarat på den frågan. En okänd användare skriver, vad då jobbar på det? Ni måste agera nu. Leo skriver igen, nu ska vi gissa att HVO100 höjs minst 3-4 kronor efter årsskiftet igen. Frans, har du någon kommentar? Ja, det är ju som man skriver, gissningar. HVO100 är en väldigt osäker produkt just nu. Det är en nischprodukt. Efterfrågan på grund av reduktionsplikten är väldigt hög. Vi ser att några leverantörer plockar bort det ur sortimentet helt. Vilket också är en indikation på hur lite HVO det faktiskt finns i förhållande till reduktionsplikten. Och sen är det också en fråga om skatten. Skattefriheten kring det hela också. Jag såg lite längre ner också, som tänkte jag svara på en gång medan vi har lite tid, om månadsvisa DMT:n. Och vi är tydliga nu med att vi förespråkar veckovisa justeringar för att priserna går upp för varje dag just nu, och det blir alltså förmodligen alldeles för tungt att kunna rodda det på månadsbasis. Så att vi rekommenderar starkt att göra veckovisa justeringar. Jag ser att det finns en hel del frågor kvar och tiden är dessvärre slut. Men vi kommer göra så här att vi tar de här frågorna som är i chatten. Vi skriver svar på dem så att man får svar på dem. Vi publicerar dem på hemsidan och vi gör även ett utskick till alla som var anmälda i det här webbinariet via mail då. Så får man svar på frågorna på två olika ställen. Frågorna publiceras då också på samma sida som vi kommer att publicera den här andra informationen som vi ska försöka sammanställa, så ni har lite verktyg att arbeta med. Och de kommer ni att hitta på akeri.se på landningsskärmen. Och med det så skulle jag vilja tacka för ert deltagande och för alla intressanta frågor som har varit. Vi vet att det är en jätteviktig puck och vi jobbar vidare på den helt enkelt. Så tack för ert deltagande.